Ja, jag nu har du låtit ju en temakväll vi Sigge Rasmussen om Karlgården för nybörjare. Hur har du funnit på själv då? Ja, absolut. Öjla nog. Hon var god hon var öjla grej. Vi vill se att det är nybörjare så är det akkurat mun. Ja, har du Karlgården från undan? Ja, jag tar sig mer än äpplevilt. Ja. Och har fröter och där. Annars. Och är det något du kan huxa? Du huxar om det länge att affärer hållt vi att det ska gå eller? Faktiskt så huxar man ofta och kvar man ju. Jag syns godaröd eller ett eller annat. Det köper man alluga väl. Och vad fanns du där? Kan du gärna kvarjon? Alltså, kan man gott. Alltså, som hon säger så var det nog. Men alltså, man måste börja vid en och så kan man ta och vid nästa rätt som man vill. Vad för du har för börja vi? Kunde huxa mer för hållt vi godaröd. Och så fick jag näka här som vi får pröva. Hon säger till var det kan vara det. Men ta och spela. Jag vet inte. Men för innan att spela, jag har inte glömt det. Men för innan att spela. Ja. Jo, det var mynta. Ja. Till te. Ja. Och till lampakött. Ordentligt gott. Så det man får pröva. Det var spännande. Så vi arbetar godare och mynta. Ja. Gå ätne vid projektet. Ni har det på nästa show. Tack för det. Ja.